Hi, I'm Stefan Engels from the newly opened Bird & Bird's office in Hamburg, and I'm focusing on giving advice to media and communication companies, especially on IP and regulatory questions. Diskutera var vi går härifrån då. Dels pratade vi om möjligheterna, vilka branscher som det är mest troligt att det händer saker i, vad man kan tänka sig, vad det kan tänkas kosta och sådana saker. Och sen pratade vi om riskerna och problemen kring speciellt integritet och säkerhet. Och sen var vi inne på vad jag kallar för enablers, till exempel öppna API-er, att myndighet och samhälle ställer information till handen till utvecklare. Det var ungefär det. Kom ni fram till någonting speciellt när det gäller till exempel risker och säkerhet? Det tror jag inte. Det var nog mest ett antal exempel och ögonlockshöjare hos publiken kanske. Det var några exempel om hur man kunde bryta sig in i skrivare och bryta sig in i andra saker. Plasma-tv-apparater tror jag. Om man är musikundret har ju varit väldigt fokuserat runt musiken, men nu har det ju faktiskt dykt upp ett företag som Spotify också som vill få anses vara en del av det svenska musikundret. Vad säger du om den tekniska utvecklingen? Jätteintressant, och det är rätt roligt just att det är ett svenskt företag. Man tänker på att vi var första att drabbas av den här piratgrejen då, som kom via Pirate Bay och alltihop där. Mycket bredband, snabba bredband hade vi, enkelt liksom att börja på att ta våra filer då, eller vår musik. Och då föds ju också någon slags motrörelse. Va? Så att det är ganska lustigt att det är just svenskarna som kommer på att göra något. Nej, men vänta nu. Det finns ett stort behov av att konsumera musik. Skivbolagen måste, och alla artister och allting, måste vara intresserade av att få in någonting istället för ingenting. Alltså hittar vi på någonting och så börjar man så här. Det tycker jag är otroligt kreativt och kul. Skulle du vilja gå så långt som att säga att vi kanske har Pirate Bay att tacka lite grann för den utvecklingen vi har sett nu? Jag vågar nästan inte, men det ligger någonting i det faktiskt. Faktiskt så gör det. Varje gång det kommer någonting nytt på marknaden så blir ju liksom alla rädda. Jag kommer ihåg när bandspelaren kommer. Jaha, nu var slutet på musiken och nu kan man kopiera och så vidare och så vidare. Vi har ju drabbats hårt under ett antal år, men det här kan faktiskt vändas till någonting positivt. Så att jag vågar inte tacka Pirate Bay, men jag skänker en liten tanke.